Ja, men precis som förra året så har det varit jätteroligt att vara ledare. Det här är ju bästa sommarjobbet. Att få träffa barn och bara leka och ha kul om dagarna. Och det är kul att se att det är samma barn som kommer i år. Att det liksom, man ser att det betyder mycket för dem. Och en del av barnen har ju liksom där innan vi är där liksom. Så man, alla leenden liksom, det är underbart. Alltså det roligaste tycker jag, det är att se barnen komma med egna idéer och hitta på grejer, hitta på egna lekar. Ja, träffa nya kompisar. Alltså man ser att det är mycket som händer som inte har med det som vi gör. Inte har med det att göra, utan de skapar någonting själva. Det är väldigt kul att se. Alltså man ser ju att för en del barn så är det här en kanske aktivitet som har med deras sommar att göra. Liksom att, när de tänker på sommar så tänker de på sommarkul. Och även som Nelly sa, att de kommer dit innan vi kommer och står och väntar. Och liksom, de är med och äter lunch med oss. Och de säger också att det betyder väldigt mycket för dem.